Hej damer och herrar, idag tänkte vi släppa en liten video som enbart handlar om att vi öppnar brev. För att vi har fått lite kommentarer om att ni inte tycker vi ska lägga in vloggar eller andra videos. Så därför gör vi en separat video. Precis, och vi har fått jävligt mycket brev, så det är därför också vi lägger det som en video. Så att ni inte kanske hela vloggen blir bara en brevöppnarvlogg liksom. Exakt. Så då tänker vi, fan, vi gör en egen video om det. Och det är det vi ska göra nu. Ja, Jonas, då kör vi. Vad i käft? Här har vi ett halsband, en kedja. Någon slags kedja. Och brun utan sol, tror jag. Eller brun utan color fresh. Ja, det där är till dig, måste jag. Brun utan sol, du gillar ju solen. Acid. Det här måste jag säga, det här är det finaste handstilen vi har fått på ett brev. Tja killar, är du med? Här kommer en liten gadget som vi köpt för våra egna spänn. En kulla och en mast från de vackra Dalarna. Vill du skicka en hälsning från de bästa till Karlarna? Ja, det är en jävla rim. Ja, det är värsta rimmet här. På YouTube gör ni de grymmaste klippen. På grund av dem har ni fått pilla många tjejer på snippen. Humor, glädje och haffa guss. Ja, ni är så bra att man vill ge er varsin puss. En dröna har ni också köpt in. Och videosen har fått sig en extra sting. Era videos får oss att kikna av skratt. Speciellt om klockan är 3 och det är mitt i natt. Tack för att ni gjort det ni gör. Vi hoppas att ni av er i framtiden också hör. Ja, jävlar. Det svängde ju bra. Ja, riktigt bra sväng. Tack så mycket för halsbandet och syran. Okej, nu ska vi se vad det här är för kul. Det här är ett tungt paket. Det ser vi, yes. Vi har en teckning. Jag har en teckning, yay! En teckning, jävligt cool. Det är RMM, Jonsson kulan och sen en kamera. Wow. Sen är det en skön keps också. Kär mem, jag är en ungdom som är dålig på att rita, men jag vet inte vad jag ska sisa, står det, tror jag. Mer. Till rim, kanske. Sisa mer. Ni är grymma för att fans tackar för mig, lever pastej. Okej. Ja, det är också lite mer rim här, det är nice. Och för esten, de där polkagrisgodisarna, de kan vi pranka en valfri RMM med. Helst Jonas. Jag ska inte öppna det här brevet. Shadow Maxi Boy. Men kulan äter den. Mår du prank? Jag fattar inte. Vad gör du? Och då åter den. Jag tror det var godis. Vanliga godisar. Vad smakar det? Oh, smak av äcklig bacon. Jaha, det var det du åt. Det var polkagris med bacon. Och kulan, det var inte så svårt att pranka han. Var det gott? Nej, det smakar äcklig bacon alltså. Riktigt äckligt. Smakar så gammal. Smaka. Okej, han ville att jag skulle bli prankad, så jag prankar mig själv nu. Biten, ät den bara rakt av. Det var inte gott alltså. Vad gör du? Fan. Smakar riktigt äckligt. Nej. Okej, visst, jag gillar bacon, men inte på polkagris. inte äcklig bacon. Nej. Men tack ändå för teckningen. Det hänger vi upp, och tack för de äckliga polkagrisarna. Vänta, det här kan vara riktigt nice, tror jag. Det är massa biljetter. Men vad är det tickets till? Vad är det tickets till? Det ska vi läsa här. Hej RMM, är 20 år. Är 10 år och ni är mina idoler. Jag ska uppskatta verkligen era videos. Jag vill ge er ett saker för jag tycker om er. Anna, du måste säga vad ticketsarna är till. Ja, vi har ingen aning om. Vad kan vi göra med de här ticketsarna? Kan vi gå på Gröna Lund eller vad kan vi göra? Jag tror det var Gröna Lund tickets. Ja. Så står det ring mig. Jag tycker vi ringer. Hej, vem är det? Tjena. Det är Wilmer. Det är RMM som ringer. Ja, hej. Tjena brorsan, är det bra? Vad nice. Vad händer? Vad gör du? Jag ligger i min säng bara. Ja, chillar. Ja. Netflix och chill. Du, vi öppnade lite ditt brev här och såg att du hade skickat några tickets till oss. Vad kan man använda dem till? Alltså, det är ingen särskilt direkt. Det är bara coola tickets. Ja, det är bara coola tickets. Det är ingen Gröna Lund eller Cirkus eller något nice. Nej. Ah, okej. Okay. Ja. Men tack så mycket, tja man. Hej hej. Vadå, jag är efterblivit, jag ringde fucking från ett dolt nummer. Alltså, vad fuck håller jag på att ringa? Det var det jag tänkte precis. Jag tänkte på, nej, han är inte så skev. Han kommer ju ut till hela sin klass. Aj, jag svarar mig. Oj, smällkaramell. Det är kul. Fan snaps. Gadgets, I love it. Hej, jag heter Adam Ros. Jag bor i en Torshälla. Jag bor i Torshälla. I det här paketet ligger det fansnaps. Det är små bomber eller smällare. Menar jag.
Okej, okay, du skriver ut det, va? Jag vill att ni har med det här paketet i en video och läser det för. Sälj wow! det här till videon okay, att de snabbt. Ska prenumerera på min kanal som heter Adam Roos. Prova dem i videon, alltså smällarna. Älskar era videos och fortsätt med det ni gör. Det klassar ganska hårt också. Wow! Ja, det bara smäller. Det bara smäller. Nice, man smäller, kan vara kul med. Tack så mycket, Adam Roos. Här har vi ett ganska, här är ett ganska tungt paket. Ska vi se vad det här kan vara för kul. Det här kan vara roligt. Det här är en hela face mats. Hej, jag ville ge er en sån här face mats. Jag tycker ni är bäst och det är därför jag ger er denna. Just jag heter Fabian Strömberg och bor i Skåne. Men jag måste åka långt för att träffa er. Men i alla fall, ha det bäst. Hej då. Tack så mycket. Thank you. Oh. Här har vi en teckning tror jag och... Ja, det är så Jonas på det där paketet. Och så har vi en teckning här när vi är frukter. Okej, okay, jag blev en... Ett päron, Jonsson, Kalle, en banan. Jonsson blev oral, eller vad heter det? Apelsin. Och kulan, ananas. En ananas. Tack ja. Så mycket. Och här Jonas, det här är ditt paket, så håll upp handen. Så. Pengar! Wow, vad jag får dricks. Han får lite dricks. Okej, okay. Jag fick pengar. Jag vet inte varför, men det är ju alltid kul med pengar liksom. Och så står det så här: hej RMM, kul att ni har börjat vlogga. Eller börjat, ni började i november. Uh-huh. Jag heter Sam och jag har skickat ett brev till er förut. Ni är så otroligt sköna människor. Kram Sam. Tack så mycket. Sam, jag heter Sam också. Sam. Tack så mycket Sam. Tack så mycket. Eller Sam. Jag har ganska tungt brev. Åh jävlar. Du flög det saker. Jävlar. Vad är det här? En karambit. Jävlar vad nice. Det är en hemgjord karambit fick vi. Kolla här. Jävlar vad cool de var. Lite Spiderman feeling på allting. Jonsson, vad heter de här karambitarna? Crimson. Det här är en Crimson Web karambit. Ah, oh, Crimson. Hemgjord. Hur mycket är den värd? Den här ligger nog på 3000 euro. Hej, jag heter Emil. Och är 13 år. Jag tycker ni är skitgrymma. Så här får ni en till... Gadget. En karambit crimson, ja. Web i trä. Mm. Tack så mycket Milla för det. Kolla, jag kan göra den här grejen. Jag är tung. Okej. Det här är hur mycket och saker som helst. Jävla mycket ritat med massa klistergrejer. Eftersom ni inte vann något i år så får ni här ett pris för alla kategorier. Eftersom ni är värda det. Oh. Tack så mycket, så står det alla kategorier här. Thank you very much. Thank you. Vi har vunnit guldtuben av... Alla kategorier. Av alla kategorier. Mm. Hej kulan, Jonas, Kalle och Jonsson. Hoppas ni mår bra, babes. Vi har lite saker att säga till er. Vad fan händer med kontoret? Ja, vi vill ha fler avsnitt nu, skriver de också. Aha, jag tror jag menar det här kontoret. Ja, kontoret. Kontoret får de kvar, men avsnitten kontoret. Vi håller på att jobba på det faktiskt. Det är när Jonas blir rockstjärna. Precis. Ja, så att, jag tänkte styra upp den lite mer, liksom. Men vi vill planera upp den så att den blir så bra. Den ska bli så maxad som möjligt. Verkligen, för vi gillar att göra den, verkligen. Mm. Vad heter Jonsson i förnamn? William. Han heter William Jonsson. Han heter ju William också. Jag heter William Forslund, så fast jag kallas Kulan. Vi har två Jonsson, så därför måste vi kalla... Förlåt, vi har två William, därför måste vi kalla dem olika saker. Exakt. Båda kan inte heta William, inte William 1 och inte William 2, det blir konstigt. Så därför heter han Jonsson och jag heter Kulan, helt enkelt. Mm. Och sen tre, det är Jonas och Therese ska bli ihop. Det är ingen fråga, alltså, det är mer ett påstående. Ja, det är mer något som... Ja, jag antar att du får matcha ihop oss. Jag tror det är det som gäller. A match made in heaven, så att säga. Mm. Mm. Här har vi alltså även en till teckning med Jonsson som är lite spädbarn, Kalle i stort krull, jag och mina, ja, massa härliga grejer. Tack så mycket. Här har vi något inlindat i plast. Ser jag direkt. Pengar till Jonsson, det är inte så mycket men det är allt jag har. Med vänlig hälsning, jag hoppas han blir galen då. Lisa, 7 år. Vadå Lisa, vi måste tyvärr skicka tillbaka de här pengarna. Även fast jag direkt nu sen att jag vet när pengar är äkta och när de är fake. Mm. Och det här är inte äkta pengar, Lisa. Lisa, 7 år. Can there something in see? Oh! 5 kronor. Nice. 5 kronor. Ni är bäst, jag är en tjej på 11 år. På 11 års åldern. Och älskar era videos. Jag själv håller på med YouTube. Ni är så duktiga på det ni gör. Och sluta aldrig. Frågor. Har ni flickvänner i så fall? Vad heter de? Ingen har flickvänner. Vi är singlar. Vi är singlar. Oh! Oj, nick sönder.
Va? Det var ju skit. Nice. Det var ju ascool. Ja, men här kan man tejpa. Vadå? Jag är så hemskt ledsen. Jag råkade riva din teckning här, men ja, det kan man sätta ihop. Jag kommer limma fast den. För det här, den här teckningen var hur jävla cool som helst. Jag trodde först att man Photoshop-fil. Eller alltså, jag tror man alltså ett bild bara, men det har du faktiskt ritat på riktigt. Jävla cool det var alltså. Den här var riktigt cool. Det är alltså Sigge, det är ät och sen C-I-G-G-E-E-E. Så 3 E som är gjort det här. Väldigt, väldigt, väldigt fin teckning. Den här kommer 100% upp på väggen. Tack så mycket. Det här är det sista brevet för idag. Nu ska vi kolla vad det är för kul. Till RMM från Molly. Om ni undrar så är det kulan på bilden. Nice. Vilken jävla bild på mig måste jag säga. Sjukaste jag sett. Men Molly, jag uppskattar din bild. Så har skrivit lite grejer här. Hej, jag heter Molly och jag bor i Skellefteå i Norrland. Jag tycker att ni gör jättebra, roliga videos. Era YouTube-kanal är bäst och min favoritvideo är Övernatta på Coop. Den var verkligen bäst. Hoppas att ni har det bra och att ni blir glada över teckningen jag ritade. Är med mig bäst. Tack så mycket. Vi blev glada över Molly. Den här. Och den ska upp på väggen. Så tack så mycket Molly och tack som alla som kollade. Och hoppas ni gillar den här videon. De här breven är ju roliga att läsa. Ni skriver roliga grejer och det är skönt att få se lite vad ni tycker och tänker liksom. Verkligen. I brevformat. Och sen är det kul att få bilder också så vi kan lägga upp på våran fantastiska vägg. Ja, vi har bra konstnärer där ute i våran RMM Army. Exakt, så att, tack till allt ni skickar. Vi älskar er och så ses vi i nästa video. Julong.